Helle Anker. Anmäld saknad i Köpenhamn igår av Nathalie Anker. Hennes fru. Hon blir betraktet som extremt provokerande i vissa kredse. Hon var dansk medborgare. Du kommer att få en dansk kollega med dig. Sluta följa efter mig, annars anmäler jag dig. Din mamma? Jag har inte träffat henne på 20 år. Helle Anker var en moderne lesbisk kvinde, og jeg håber, at hendes død også betyder, at hendes vanvittige idéer og eksperimenter med uskyldige børn bliver begravet sammen med hende.